mycket annat handlar ju om balansgång och avvägningar. Och det gäller ju att hitta en balans mellan vidast möjliga yttrandefrihet och samtidigt skydd för enskilda människors integritet. Det är framförallt det vi talar om när det gäller medieetiken. Och det finns vissa andra aspekter också, men framförallt det. Och då är ju vår roll som förtroendevalda är att se till båda de intressena och väga av dem. Medan medierna naturligtvis i första hand ser till sitt intresse av att ha vidast möjliga yttrandefrihet. Och då är ju vi som allmänhetens ombud också förpliktigade, som jag ser det, att värna den enskildes integritet. Så att, det finns ju alltid en latent konflikt där. Och då är det naturligtvis en roll för politiken att signalera och med lagstiftning sätta ramar. Det har vi ju gjort under lång tid för alltså ramar för yttrandefriheten i form av förtalsbrott, förolämpning och en del andra brott som då sätter gränser för yttrandefriheten. Så det är ju ingen ny företeelse, men sen har vi då tyckt i Sverige, och vilket ju historiskt har fungerat väl, att vi behöver inte reglera mer än så. Utan staten tar ansvar för att bestraffa de grövsta övertrampen och därutöver så litar vi på att medierna kan reglera resten själva. Och det har ju haft väsentligt fungerat också. Och Ture?